vill ha kör. Jag vill ha kör. Jag vill ha kör. Jag vill ha kör. Räksallad. Jajamensan, form ska jag ha. Ja, det tar väl en 5 minuter. 5 minuter? Ska du ha spösätebonde? Nej, jag vill ha kurv. Ska du ha någon ketchup? Form ska jag ha. Bra senap också. Jajamensan. Sådär ja. Va fan, korven är ju bränd. Det är väl du som är bränd. Ska jag köpa korven i arslet på det eller?